Svenska nyheter är tillbaka. Det är fredag och det är ett jäkla liv om LAS, lagen om anställningsskydd. Förhandlingarna har kraschat, kanske väntar regeringskris. Men vad är det egentligen partierna bråkar om? Aktuellt förklarar med grafik. Det ena gäller den så kallade sist in först ut principen. Arbetsgivarna vill att kompetens och lämplighet ska trumfa hur länge man har varit anställd i ett företag vid en uppsägning. Pedagogisk och tydlig grafik som ger en klar bild av hur SVT ser på arbetsgivare. De kastar ut folk på gatan och hejlar efteråt. Att bli uppsagd är tydligen exakt samma som att få sparken i en amerikansk sitcom. Enligt Aktuellt, notera också att det var han med keps som fick sparken. Typiskt arbetsgivare att diskriminera folk efter utseende. Jag vill se mer av den här filmen. Det andra handlar om att arbetsgivarna vill att det ska vara enklare och billigare att säga upp personal. Att uppsägning av så kallade personliga skäl ska bli lättare. Är det för grafik, Aktuellt? Nej, vad är det för grafik? En fet kapitalistpamp som sitter och gråter för att det är krångligt att sparka vanliga skyddslösa arbetare. Har de som gjorde de här bilderna inte på riktigt lämnat SVT-huset sedan 1976? Är det därför de tror att alla i Sverige antingen är svullna farbröder med gråshandlarplånbok eller löpande bandlöneslavar som vaknar av fabriksvisslan och somnar av koldammslunga? De verkar tro att arbetslivet fortfarande funkar exakt som när hon, vad heter hon, Dagny Carlsson föddes, Sveriges äldsta bloggare. Hon är 108 år. Saker har hänt. Nej, såna här vänstervridna personer får inte göra nyhetsgrafik i tv. De ska göra barnprogram. Men den onde fabrikören vill inte ha några snälla arbetare. Men nu får du sparken. Men allt jag gjorde var att ta min fackligt förankrade kissepaus. Och fabrikören grät, för han ville ha mer pengar. Skattetrycket är för högt. Det är så orättvist för alla oss elaka. Tack.